När man ska ut och paddla för första gången så är det en del saker som kan vara bra att känna till. Till exempel hur man håller paddeln. Som ni ser här så greppar jag paddeln ovanifrån. Och det är för att få ett bra grepp och få mycket kraft när jag ska paddla. Sen är det bra att veta såklart hur man styr. Så nu ska jag visa hur det ser ut när vi är två som styr. Ska vi köra rakt fram, då tar vi en paddel på varje sida. Den som är bak, det är den som styr kanoten. Som ni ser här så byter jag till samma sida. Så att vi paddlar på båda på samma sida och då svänger kanoten lite åt vänster om vi har paddlarna på höger sida. Nu lägger jag i paddeln på min vänstra sida och då kommer jag svänga lite åt vänster. Och lägger jag i paddeln åt sidan så bromsar jag ju lite men jag kan svänga ganska tvärt. Nu ser ni att jag för över paddeln till höger sidan och då svänger vi lite långsamt åt vänster. Vill jag sedan svänga lite kraftigare så ser ni att jag sätter ner paddeln på min vänstra sida så svänger jag vänster. Och nu vill vi åka rakt fram, då paddlar vi på varsin sida. Det här är ingen bra idé att stå upp i en kanot. För när man står upp i en kanot så blir det väldigt instabilt och då är det risk att man ramlar, som ni ser att jag håller på att göra här. Så aldrig stå upp i kanoten. Det här är också någonting som man ska undvika, hålla på att leka och skvätta i kanoten, för då är det också risk att man kan gå runt. För en kanot är inte så stabil om man håller på och leker i den. Vi repeterar kort. När jag ska hålla i paddeln så tar jag paddeln och greppar ovanifrån för att få ett bra grepp. Undvik att stå upp i kanoten och undvik också att skvätta vatten. Tänker du på de här sakerna så kommer det säkert att gå jättebra när vi ska ut och paddla.